Hej, jag heter Anders Broberg, är pastor i Korskyrkan i Uppsala sedan drygt ett år tillbaka. Jag tänkte berätta hur jag hamnade här i de här frågorna som vi samlas omkring idag. Under mina 13 första år som pastor kan jag nog säga att jag jobbade till 80% med barn och ungdomar. Allt ifrån minikamrater som det hette då till ungdomar uppe i 20-årsåldern och längre uppåt i åldrarna också. Jag har aldrig lett någon barnkör, där går mina begränsningar. Annars har jag ju gjort det mesta som handlar om barn och ungdomsarbete. Så kom jag så småningom till en ganska stor församling där det var mer uppdelat ansvarsområden. Då deltog jag inte i verksamheten på det sättet. Och jag var ganska nöjd med det. Det fanns ju många andra ansvarsområden och jag kände att det var nya uppgifter som tog min tid. Det var en studentstad. Många unga kom dit varje år. Fantastiskt att ta emot dem och ungdomsarbetet verkade ju ganska blomstrande. Vi hade ju ungdomar, unga människor i församlingen. Och samtidigt var det många som slank ut genom bakdörren, alltså det försvann. Lämnade sin tro och församling. Det märktes ju inte så mycket för summan var ju ändå att vi hade blivit många nya. Det var nästan så att vi dopade med fromma studenter. Så då blir det inget större krismedvetande. Så från att ha varit väldigt engagerad i ungdomsarbetet så var jag efter 23 år ganska frikopplad. Annat hade fångat mitt intresse. Så var jag med om det jag kallar 13 år i exil från pastorstjänst. Jag var först missionsdirektor i Evangeliska Frikyrkan och sen generalsekreterare på Svenska Bibelsällskapet. Och då var jag ganska långt ifrån den lokala nivån. Men jag blev påverkad av några faktorer under den tiden som gjorde stort intryck på mig. Bland annat så handlade det om Torpkonferensen som jag var lite ansvarig för då under 8 år på EFK. Barn- och tonårskonferensen växte år efter år och det präglade hela helheten på konferensen. Jag mötte ju familjer som strategiskt sa vi har valt att spendera en vecka på Torpkonferensen för barnens skull. Så fanns de själva med på många samlingar också. Och så fanns de här eldsjälarna, Maria Furusand, Susanne Olofsson, som ständigt berättade om vad som hände på dessa samlingar för barn och tonåringar. Och jag minns att Maria Furusand då började prata om att sammanföra generationerna mer på konferensen. Ganska jobbig idé tyckte jag då från början. Men hon var så övertygad och entusiastisk. Jag såg hur barn och föräldrar kopplade samman i ett slags blomstrande uttryck just på barn- och tonårskonferensen. Hon hade sett någonting som hon inte släppte. Och trots tröga ledare i omgivningen så fortsatte hon att propagera för det här. Under min livstid så har vi varit med om att dela upp oss i ålderskategori mer och mer. Men det här var ju en annan riktning, en annan strömning. När jag började på Bibelsällskapet så blev jag ju kollega med Olof Brandt. Och jag upptäckte ju att han hade ungefär samma tänk som Maria Furusand och de andra engagerade i samma frågor om lärjungaskap bland barn och ungdomar och att generationerna behöver mötas. Familjen har en viktig roll. Olof var kanske inte lika charmerigt övertygande som Maria, men han kom med fakta och han kunde säga så här: har du läst det här? Kolla på den här artikeln. Så här tänker man i Nya Zeeland och så vidare. Så långt så var jag faktiskt ganska tagen av det de hade berättat och jag började få upp ögonen för vad som hände i Sverige också, att det var stora barnledarkonferenser som ordnades ekumeniskt. När de stora ekumeniska församlings- och tillväxtkonferenserna på något sätt hade dött ut så var det en hälsosam trend att man faktiskt samlade stora konferenser just för barnledare. Det var lite nytt för mig. Och samtidigt var jag ju själv då väldigt bortkopplad från barn- och ungdomsarbete och mina egna barn var ju vuxna vid det taget. Jag måste berätta också om mötet med Egil Svartdal då, en ledare från Norge som jag uppskattar enormt. Han började både tala och undervisa, skrev böcker om just generationsmöten. Flergenerationsförsamlingen, ge det vidare, en församling för alla generationer. En bok som är en liten pärla. På ett sätt är det en självbiografi över hans liv, men det är också en bok om församlingsstrategi i dess bästa form.
Och han gör det inte enkelt banalt och bara säger alla ska med, utan han tar också i maktfrågorna och säger att det finns generationer som ska vara mer tongivande och hålla liksom i taktpinnen än andra generationer. Nu är vi framme vid 2019 och jag ska in i pastortjänst igen. Min sista förmodligen. Jag är 63 år gammal nu. Och jag fick en kallelse från den församling som jag var tillhörd sedan 2017. Så jag var väldigt taggad att börja. Lite avskalad också av gamla föreställningar om vad man borde prioritera och hur man ska jobba som föreståndare. Jag kände att jag var lite på startspunkten, på nytt igen. Och jag var också övertygad att det fanns en kallelse från Gud att vi måste tänka nytt och bättre kring hur vi arbetar bland barn och unga. Jag försökte nog tanka ur då allt det jag hade laddats med de sista 8-10 åren. För det ska vi ju faktiskt att läsa om att bland våra barn och ungdomar så kanske vi tappar hälften som inte blir kvar i tro och kyrka. Det är klart man kan försvara sig med Johannes 6:66 där det stod att då drog sig många av Jesu lärjungar tillbaka och vill inte längre följa honom. Att vi också kan drabbas av det, att människor drar sig tillbaka, visst. Men det finns ju också liknelser som Jesus berättar om det borttappade fåret, om att lämna flocken och söka efter det enda vilsna. Jag tror att den liknelsen kanske har drabbat mig hårdare än Johannes 6:66. Förutsättningarna i den församlingen nu, den är ganska goda. Vi har många barn. Barnfamiljer är den vanligaste medlemsenheten. Men vi har också samma jobbiga verklighet som många andra. Att hälften av de unga inte stannar i tro och kyrka. Första ledarhelgen vi hade när jag började min tjänst då 2019, då hade vi temat här för att stanna och vi hade bjudit in Olof Brandt då, som jobbar med detta, att dela läget. Och vad är det som gör faktiskt, rent forskningsmässigt, att barn stannar kvar i tron? Orange-tänket brukar vi säga. Och den här kombinationen kyrka-hem, hur viktig den är för att bygga en flergenerationsförsamling. Vi utmanade församlingsledningen att starta ett projekt som då vi kallade inte stäng bakdörren utan vi kallade här för att stanna. En slags nollvision där att alla skulle kunna ha chans att bli kvar. Så vi började en process med ledarskapet. Och sen kom coronan då, men vi fortsatte ändå. Så den har egentligen inte stoppat oss. Den har förändrat en del saker men inte stängt visionen ändå. Och vi kunde också anställa Olof Brandt på 30% för att under ett helt år jobba med den här frågan. Parallellt så jobbade församlingsledningen med en vision och strategidokument för åren 2021-2025. Och mycket gods ifrån här för att stanna kom ju in där. Så läget idag är ju att på ett sätt är jag ganska novis. Jag är helt beroende av förmågor omkring mig som kan det här. Det finns en samlad kunskap inom området. Vi finns församlingar som har kommit mycket, mycket längre än vi, som har gått för och visat vägen. Och vi har ju de här eldsjälarna som jag är jättetacksam för. Och jag är så utmanad av det. Att vi kan göra bättre. Att vi kan knuffa igen den i bakdörren. Kanske låsa den inifrån till och med. Kyrka i hemmet, det är väldigt utmanande. Familjer ser visserligen olika ut. Men det kan många gånger finnas en förlägenhet inför varandra, makar emellan, föräldrar och barn, att tala tro i hemmet. Vi har ett bättre på att visa hur man är kristen i kyrkan än att vara kristen i hemmet. Vad har varit viktigt för oss då i Korskyrkan? Ja, att få med ledarskapet, inklusive de anställda, var ju jätteviktigt. Jag kommer ihåg när jag lyssnade till Monica Woodhouse som är visionär i Sydafrika och jobbar med något som heter Place of Restoration som handlar om att man ger barn en särskild plats i livet som har varit föräldralösa. Hon talar också om barns rättigheter. Hon skulle vid ett tillfälle tala i ett grannland till Sydafrika i en kyrka om de här frågorna. Och då sa de där ledarna att ja, vi sänder våra barnledare. De kommer på den här konferensen. Och då sa hon, nej, jag vill träffa
kyrkans högsta ledare. Och de tackade för inbjudan och allt det här och sa, ja men vi kommer, vi ska sända våra barnledare. Till slut sa hon, jag kommer inte om inte de främsta ledarna är med. Då fattar de och de kom och det blev jättebra. Och jag tänkte på det, man måste få med sig församlingsledningen om det är en riktig, viktig förändring som man ska genomföra. Vi har haft tema söndagar omkring ämnet och medlemmar i stort får ge sin synpunkt och beröras av ämnet med fokus på familjen då. Vi tror också att barnledarkonferenserna som har varit, det var ju Uppsala 2019, att de är viktiga. Då hade vi 15-20 ledare med. Väldigt viktigt. Vi tror att man måste begripa det där med flergenerationsförsamling, vad det är för någonting. För det är en nyckel för helheten. Jag tror att självbilden hos oss i Korskyrkan var att ja, men vi är väl en flergenerationsförsamling. Ja, inte så säkert. Vi kanske har i matriken eller i kyrkan då alla generationerna. Men är det så att det finns en interaktion, ett beroende, ett ömsesidigt beroende mellan generationerna? Det är inte lika självklart bara för att man finns under samma tak. Ibland har ju musikfrågan tagit upp det mesta av syret när det gäller synen på generationen. Att vi tycker olika om musiken. Men det finns så mycket mer och det finns så mycket som löses när man lär känna varandra i generationerna och accepterar och är beroende av varandra. Då talar man inte om saker och ting kanske på samma kategoriska sätt som man kan göra annars. Och så har vi detta med vision och strategi, att det var viktigt att få in det när vi jobbade med framtidsfrågorna här för att stanna. Och jag kan säga att den har verkligen präglat vår framtida vision. Vi försöker också göra allting väldigt användarvänligt. Att ta fram mallar, hur man ska jobba med detta. Så det inte bara blir ett kort projekt som vi glömmer efter 2 år. Utan någonting som jobbas in i ryggmärgen. Planeringsverktyg, hur ungdomsledare kan använda det. Men också hur vi som hel församling givetvis blir präglade av detta här för att stanna. Där är vi nu och vi ser med tillförsikt på framtiden.